Martin Landström, årets spelare, svensk bandy. Hur känns det här? Lite overkligt, men sjukt kul också såklart. Jag är sådär stolt. Mm. Är det här någonting som du har strävat efter att kunna nå någon dag? Svårt att svara på. Det har inte varit ett så konkret mål. Men det är klart att, typ att man var liten, att man hade drömt om att få det. Det är så det nog varit, att säga att man ändå sätter sig som någon typ av dröm. Så. Men det är ingenting som man har liksom tänkt på till vardags. Utan liksom i vardagen är det ju alltid SM-guld liksom med laget. Så. Men det är klart att det är en barndomsdröm som går i uppfyllelse. Så det är det. Eller är det ju. Vad är det för säsong du har bakom dig egentligen? Ja, men det var väl min bästa säsong hittills, är det ju såklart. Att hade vi fått vinna guld också så hade det ju varit coolt så liksom. Men det är klart att det var en bra säsong. Ja, det kan vi minst sagt säga. Det blev 44 matcher i VSK-tröjan då, 30 mål, men kanske framförallt 96 assist. Vad säger du om de siffrorna? Ja, det är ju inte siffror som jag gjort tidigare. Utan och kanske inte siffror som man någonsin kommer göra igen. Det vill jag göra såklart, men jag förstår väl också att att det kommer vara svårt att leva upp till det här liksom. Jag vet att jag sa några gånger under säsongen när folk så här var på en att det gäller att njuta så länge det flyter på så där bra. Så det är klart att det var jäkligt rolig säsong att spela. När under säsongen kände du att så här, ja, men det här känns som en bra säsong för egen del? Det var ganska sent egentligen. Eller så där. Vi hade ganska tufft i seriestarten där. Med skador och spelare borta. Och vi fick så här, låna in spelare till höger och vänster kändes det som. Och, som gjorde det sjukt bra. Så. Men det var väldigt så här, slitigt i början tyckte jag. Så att man visste inte alltid vilket lag som kom till matchen nästan. Men liksom någonstans trillade det på hela tiden. Alltså individuellt så var jag ju hel och frisk. Flöt på. Liksom, kände mig i bra slag hela tiden. Liksom, så där. Och sen någonstans när vi vände som, när det vände som oss, för oss som lag också så kände jag väl liksom att formen fanns där. Du spelade ju också varenda match den säsongen. Hur mycket betyder det att för det personliga att du kan också leverera på isen? Har du gjort något speciellt som har gjort att du har hållit dig på isen? Jag har inte åkt in med händerna först i en betongvägg. Bra. Nej, men såklart för att slå så här, eller vinna poängligan eller så, där, så är det klart att man behöver hålla sig hel och frisk. Jag har klarat mig från liksom trauman, smällar eller skador så, alltså på kroppen utan och inga sjukdomar. Så att, jag har inte gjort något annorlunda, mer än att det har flyttat på bra. Och det gör ju också att det blir lättare att prestera när man kan träna hela tiden. Liksom. Mm. Bakom de här över 100 poäng som du har gjort den här säsongen, då, så du är ju en publikfavorit och en spelare som folk gillar att se på. Hur viktigt är det för dig att spela en rolig bandy? Jag tror att det var viktigare för mig förr än vad det är nu. Liksom. Det var nog mer så här när jag var junior typ. Och kunde gå ner och spela med juniorlaget. Så man kanske ville vara rolig och titta på. Och så här, kanske så här, sökte upp lägen där man kunde göra något spektakulärt. Så där. Men de grejerna har jag ju med mig nu. Liksom, till situationer där det bara sker typ så. Så att det är inte så att jag åker runt och försöker göra grejer som sticker ut. Utan det kommer mer bara så här intuitivt. Sen tycker jag liksom hela föreningen och hur vi vill spela. Vi i laget och vad hela VSK står för är att det ska vara kul att se på. Liksom. Och det är klart att mina egenskaper passar ju bra i ett lag som spelar offensivt. Och jag har ju väldigt mycket alternativ jämt när jag har bollen. Så att, det funkar bra här så liksom. Du gjorde en intervju under säsongen när du slog det här assistrekordet. Du kanske har funderat lite mer nu när säsongen också är över. Men vad är det som gör att du når upp i de här siffrorna?
Alltså det är ju helt omöjligt att svara på att man går från att inte ha gjort i närheten av den mängden assist till att göra alltså väldigt många, och det var väl liksom ja, men blev väl, vad blev det till slut, sa du? 96 assist. Ja. Det är klart att det är svårt att svara på en konkret grej vad det är som har gjort det. Men det enda jag kan tänka så liksom är ju att jag spelar på mitten i ett lag som har liksom bra spelare på alla positioner, många bra offensiva spelare, liksom att jag får bollen av bra spelare, är liksom i central yta på isen med bra avslutare liksom på alla håll runt mig, att det funkar bra allt liksom mellan mig och lagkamraterna, och att de är sjukt bra på att göra mål också, så. Tillbaka då till priset, årets spelare. Det är rätt tunga namn tidigare som har fått det. Har du hunnit reflektera över att du nu är en av dem? Nej, det är väl inte så att jag har hunnit tänka så mycket. Det har kommit ganska tätt in på det här. Så här. Men det är klart att många av de spelarna som har fått årets spelare tidigare är ju sådana spelare som jag har sett upp till. Och liksom imiterat och kollat på och sådär. Det är också sjukt många bra spelare som inte har fått priset, som är hur bra som helst. Så att jag tror att liksom när man lägger av så kommer det nog liksom kännas större än vad det gör nu, för nu är man så uppe i allt liksom. Men jag kommer nog vara enormt stolt över det här liksom den dagen allt är färdigt. Så. Du var inne på det lite, men hur högt värderar du individuella priser? Det är så himla svårt det där. I stunden när man väl får det så blir man alltid glad såklart. Så. Men sen så hamnar det bakom en och så är det nästa match. Eller nästa tävling som är i huvudet. Så. Jag tror det är en sån sak som man kommer kanske glädjas mer åt efter karriären. Och när man ser tillbaka på allt. Att man har fått lite individuella priser. Alltså när man vinner SM-guld så firar man ju med 20 andra. Nu blir det inget liksom mottagande på torget efter det här priset. Så, utan det här är ju mest så, men, någonting som man blir väldigt glad över och kommer vara stolt över liksom hela ens liv såklart. Men det är ingenting som man firar sådär, utan det är mest någonting som man bara har med sig i ryggsäcken. Så att, det är klart att det är roligare att vinna SM-guld. Framåt då, hur ska du toppa den här säsongen som du har bakom dig? Men jag tror att jag kan toppa den här säsongen prestationsmässigt. Jag siktar alltid på att vara bättre än min förra match och min förra säsong och sådär, liksom att allting ska bli bättre. Och jag tror att det är mycket möjligt att göra det också. Och det behöver ju inte bara vara att man gör fler poäng eller fler assist, utan det kan ju vara att jag växer som spelare och liksom är viktig för laget och för VSKs framgångar. Det är väl mest där jag ser fram emot att starta en ny tävling nästa säsong och försöka vinna guld igen. Och försöka göra så mycket jag kan för att vårt lag ska vara så bra som möjligt. Liksom, och att det ska vara vi som gör mål i sådana där istället. Där är väl tankarna nu så. Det låter som att du är inne på det lite, men har du saker att utveckla? Alltså? Det är klart jag har det. vad tänker du själv på? Nej men allt tror jag att jag kan bli bättre på såklart. Så specifikt så är det så svårt att säga den saken eller den saken, men jag vill ju liksom bli ännu bättre, ännu mer komplett. Vara ännu bättre på att liksom vara viktig för laget och för att VSK ska vinna matcher. Någon match kanske att man ska kliva fram och avgöra och göra mål. Och nästa match så kan det vara att rusa bort en hörna eller sådär. Försöka vara sitt bästa jag liksom och utveckla och se till att vara väl förberedd och alla de här klyschorna så. Var redo för nästa prestation. Och nu börjar väl roligaste tiden på året med försäsong igen. Hur är det? Jo då, jag tycker om att träna så jag har inga problem med att det är försäsong eller så. Jag tycker det är roligare att träna i gruppen och träna själv också. Och sen tror jag, som likt många andra bandyspelare, att jag är sugen på att tävla igen nästa år. Och då måste man ju förbereda sig. Så det blir, man blir så där lite enkelspårig att man vill ju förbereda sig på så bra sätt som möjligt. Och det gör jag gärna tillsammans med lagkamraterna istället för själv. Men jag har inga problem att träna så.
Vad siktar vi på då? Siktar vi på att sitta här om ett år igen och utsätt för andra året i rad kanske? Ja, vi hoppas. Eller jag tycker vi hellre siktar på att vi ska fira guld med våra supportrar på Sigma-torget. Men att vinna båda hade inte varit fel. Tack så mycket. Tack.